Thank you, sir. Thank you. Så vi skriver ett nummer som åldras baklänges. Jaha, den där. Ja, det verkar det börja ihop till mig. Ja. Och dör han då när han blir bebis. Krypa runt i köttan och samman. Ja, måste vänta och se. Dumt att vi drar en hit om. Vi tänkte nästa bild. Kan vi sätta det där? Ja. Nej, jag ska vara skön. Ja. Det kan bara bli en alldeles. Det kan bara bli en... Vi ska ändå åka lite. Eller hur? Eller hur? Bra, då kan jag gå och titta på den.